Om inte anledning att ifrågasätta den garanti han gett mig att han inte känt till vad som pågått på News of the World, sa David Cameron idag. News of the Worlds sista nummer kommer ut nu på söndag. Lotta Murén, London. Idag genomförde den brittiska polisen också en räd på tidningen Daily Stars redaktion i jakten på mediaintrång i privatpersoners mobiltelefoner. Fler än 50 människor befaras ha omkommit sedan ett flygplan kraschat på Kisangi-flygplatsen i Kongo-Kinshasa. Planet, en Boeing 727 med 112 personer ombord, slog ner cirka 200 meter från landningsbanan under ett landningsförsök i kraftigt regnväder, uppger en regeringstalesman. Insatsen för att rädda